Hej Peter, ska vi se lite vad ska göras idag? Börjar vi titta på grunderna, jag tycker grunderna är jättebra. Jag drar ett streck här på ditt skaftplan. Jag drar ett här upp på axeln för en referens. När du börjar svingen här så är det väldigt mycket kroppen roterar alldeles för mycket för tidigt. Ta fram dig här från andra hållet här. Dra ett streck i mitten av kroppen där. Och dra på högersidan. Här ser vi ju att det är väldigt mycket rotation tidigt. I höfterna, i axlarna. Det här är en bra topposition om armarna hade varit lite högre upp då. Och här ser vi då att ditt klubbhuvud är väldigt mycket under skaftplanet och mycket bakom dig själv. Där ser vi att det är mycket under. Och därifrån när du är så flack här blir ett lyft på toppen. Och sen är du på väg, startar med axlarna. Och kommer mycket utifrån. Det är det som gör dina bollar. Att de startar vänster och sen öppnar det upp blad alldeles för mycket. Och sen slicen ut till höger. Så vi vill ju ha ett slag som blir lite mer rakare. Lite lättare för att slå en drå. Lättare slå de längre klubborna. Det är du hade problem med. Så det vi ska göra. Det är att vi ska börja med att. Jag kan ta fram en model swinger. Jag kan ta. Lee Westwood är ju en fantastisk wallstriker och då gör han ju något riktigt bra här. Starten av svingen här så ser vi att allt jobbar tillsammans. Kroppen har inte roterat speciellt mycket. Men alltså här har ju du roterat väldigt mycket i axlar och höfter och händerna hamnar bakom dig själv. Så den övningen vi ska göra det är att du upplever att du startar med händerna och kroppen är passiv. Och de förändringarna kommer sedan leda till att kommer komma bättre i nersvingen. Jag tar fram en bild här på dig. När vi hade jobbat den här övningen. Det här är en fantastiskt bra övning. Det här är en siktpinne. Den lägger du i linje med bollen. Du sätter den i hink bakom. Och sen ligger den precis över det som vi gjorde. Det som var skillnaden här, ska vi se i nersvingen. Dra ett streck där på ditt skaftplan också. Här ska vi se på vägen ner. Vilken skillnad det här är. Här är som natt och dag, ser att händerna är mer bakom dig själv. Du ser klubban här. Här är klubban, nu drar den i en annan färg på vägen ner. Där. Och nu är den mer matchande. Det som händer när du börjar svinga ner till bollen här. Ser att det är mycket, mycket, mycket flackare. Här är mycket mer utifrån. Fortsätter ner. Och det här leder ju till att bollen startar mycket bättre. Där. Så den övningen är en fantastiskt bra övning. Du slog ju 20 meter längre utan att behöva ta i. Så övning. Köra på starten av baksvingen. Här upplever att du är väldigt nära den här pinnen. Rotera inte kroppen. Nersvingen är du långt ifrån den pinnen. Det kommer göra ett helt annat spår och annat plan för det. Så det är en kanonbra övning. Prova den hemma nu och så blir det här bra. Fantastiskt. Lycka till.